börjar på Hejo-festival och vi är just nu här för att äta lite frukost och sen ska vi åka mot arenan. Ja, ja. Alltså jag kände verkligen hur mina stämband bara vibrerade fram. Nej, jag brukar säga nej, så bara. Men jag kan typ såhär, ja men jag kan typ säga lite såhär konstiga saker i början. Så kan det vara. Nu så är vi på väg till arenan. Yes. Vi ska ha signering vid klockan ett. Kolla. Här är en liten Hejo popstrucket. Vi har fått aloe vera också. Två tjocktröjor, smink, tandborste, tandkräm. Den är liksom inte ens så stor. Nej. Så fick jag med mig laddare, hörlurar. Vad fattar du då? Ja, det kör vi på. Jag vet. Och tips från mig om du ska packa. Men då, vad är han? Nej. Det är Gunnar och Mias, så. Andra våningen. What is real? What is fake? Ja, det var till en avskrivning. Det vet jag inte. Ska vi bestämma vart vi ska? We had an idea, alltså att vi skriver vår Instagram på alla först. Och sen när de kommer så signar vi våra namn. Och ni vet, när är det ni måste åka? Jag menar, du måste ha godkänna bilder. Tjena! Nu sitter vi här. Vad gör vi? Vad är det då? Vi pratar jag. Är det bra? Ja, det är bra. Det är bra. Jag ska bara hälsa lite för att annars känner jag mig. Nu kör vi Hejo Festival, dag 2 i Helsingborg. Signering, meet and greets, challenge, gaming, parents park, allt. Hej, hur mår du? Är det bra? Snart är det dags, oh my god. Måste fixa lite smink, men snart kör vi. Yes! Hallå. Nej, hej allihopa, nu är jag här, Julia. Som, och vi tänkte vlogga lite grann. Vi är på Hejo Festival. Woo! Vi är så här. Ja. Hej. Hello. Nu ska vi ner till första våningen som vi hörde. Ja. Hello. Hello. Och vi ska checka in festivalen nu då. And see how it's going. Det här är min.
Svart. Right, I'm going to go. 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 I'm going
mitt new high score. Hur lätt får man vara? Jag slog high score. New high score, fem superstar. I'm a superstar. Kör så, jag är här. Okej, kör. Stå. Nej, men det är bra, du står rakt. Det är kul. Det är bra. Slappna av när du står. Det är annars superstar. Slappna av. Tänk att du står på marken. Alltså inte så där utan mer med hela kroppen. Typ så. Ja. Okej, jag tänker att det där är en öppning annonsen. Nu ska vi spela fotboll. Alltså det var lite läskigt. Han bara slappnade av, jag bara. Men, och sen hoppade jag ju av i farten. Det var ju inte det man skulle göra här tydligen. Men annars gick det bra. Nu ska vi vinna mer granola. Försöka. Nervös för det här? Ja! För det? Varför då? Okej, men jag gillar inte bollar, jag gillar inte vinner. Då kör jag dig och då får du priset. För jag kommer vinna. Okej, okay. Okay, jag vill köra. Kör! Fast jag har aldrig kört, men... Jag kommer dö. Jo, det var det. Ah. Jag satte alla tre. Det där hade kunnat bli en riktig headshot. Farligt att stå där. Då fick jag vara fotboll. Jag dansar. Jag gillar inte fotboll. Det är grym ju. Kan jag känner att Juliette var den som gick in i sämst självförtroende, men skriade både mig och Nicky här. Det var jätte... Ja, jättekonfident. Okej, jag ser... Mitt tåg går nu! Det var jätteroligt att höra dig på dig. Vill ni ha Jag älskar att Gold spelades medan vi satt där. Jag bara... Jag måste få sänka. Ja, ska det. Nu är det slut. Och sen så kommer jag sätta på hörlurar. Säg till om du ser någonting. Ja, det ser jag. Ja, kan du snurra runt och så ser du olika. Alltså man fick se Asfra, det var typ, jag vet inte om det var en tjej eller en kille som pratade, men det var ett barn i alla fall som berättade typ att han hade kommit hem, eller hen hade kommit hem från skolan och så hade typ hans farmor sagt till honom att han behövde fly från typ
Burundi till Tanzania.